det här med att främja sysselsättning genom upphandling, det är ju kanske egentligen inte ett helt nytt område, och att man har ju kunnat haft de här möjligheterna att ställa den här sortens krav i upphandlingar länge, och så har ju även gjorts, särskilt kanske mer i andra länder, delar av Europa, än i Sverige. Sverige kanske lägger längre fram när det gäller hållbar upphandling med miljökrav än just då krav på sysselsättning. Men just nu är det ju stora diskussioner kring alla möjligheter med att ställa sociala krav och vilka möjligheter upphandling ger som verktyg också för att skapa sysselsättning, att bidra till detta. Så här och nu kommer vi att få höra lite grann om förutsättningarna för de här kraven, vad det kan innefatta och vilka goda exempel som finns. Och vi kommer även få ett riktigt praktiskt exempel sen från Örebrobostäder. Men först vill jag då välkomna upp Mohammed Hamali, bolagsjurist på Framtidskoncernen och i Göteborg. Så en flitigt använd talare inom de här frågorna. Så jag lämnar över ordet till dig direkt. Välkommen. Tack så mycket. Så där, hör ni mig? Ja, vad bra. Mitt namn är alltså Mohammed Hamali. Jag är verksam som bolagsjurist på Framtidenkoncernen i Göteborg. Och det är alltså då moderbolaget för alla allmännyttiga fastighetsbolag i Göteborg. Jag tänkte att vi börjar det här passet om sysselsättningsfrämjande sociala krav vid offentlig upphandling med en lite mer grundlig bakgrund. För när man pratar om offentlig upphandling så kan man inte undvika att ha ett EU-rättsligt perspektiv på det hela. För som bekant är ju lagen om offentlig upphandling som vi tillämpar här i Sverige i mångt och mycket en kopia av ett upphandlingsdirektiv som antas av Europaparlamentet. Och vad är det då som präglar rättsakter som kommer ur Europeiska unionen? Jo, vi har den grundläggande tanken att Europa ska verka för fri rörlighet och upprättandet av en inre marknad. Simple as that. Riva interna barriärer och tullar och murar och skapa fri rörlighet för varor, tjänster och kapital. Och det är egentligen med den väldigt ekonomiska inriktningen man också ska förstå de 5 upphandlingsrättsliga principerna som är avgörande i alla faser i en offentlig upphandling. Jag förmodar att vi i det här sällskapet är bekanta med vad de här principerna innebär, så jag ska inte rabbla på om dem. Men så länge man följer de här principerna så håller man sig på rätt sida av lagstiftningen. Men de här principerna är ju att betrakta i ljuset av den här väldigt starka ekonomiska grunden med fri rörlighet och inre marknad. Men EU är inte en statisk organisation utan det är mångt och mycket en dynamisk sådan. Så i takt med att unionen utvecklas så utvecklas också dess rättsakter. Så när vi fick Lissabonfördraget och det trädde i kraft så stadgade vi att EU också ska verka för att upprätta en social marknadsekonomi. Vi ska alltså inte bara verka för inre marknad och fri rörlighet utan man tycker att social integration och full sysselsättning är det lika viktiga moment för att nå ett välmående inom unionen som fri rörlighet och rivande av handelshinder inom unionen. Och det här präglar också de rättsakterna som kommer ur unionen. Vi har ju upphandlingsdirektivet där Sverige var en av de ledande aktörerna för att främja möjligheterna att införliva sociala krav i upphandlingsregelverket. Man menade på att självklart ska vi som konsumenter, när det är offentliga konsumenter, ställa krav som är rimliga i våra upphandlingar, i våra inköp, så att de ska vara både ekonomiskt, socialt och ekologiskt hållbara. Att det är i sig en del av att genomföra en god affär. Sverige hade en ganska hög förhandlingsnivå och drev på ganska hårt i detta. På motståndarsidan hade vi bland annat Storbritannien under den här tiden. Det här var inför antagandet av upphandlingsdirektivet från 2004. Det vill säga det direktivet som ligger till grund för den nuvarande lagstiftningen. Men Sverige fick alltså i mångt och mycket gehör för sina åsikter om att man skulle ha hållbara offentliga upphandlingar. Men har sedan därefter börjar bli bättre nu, men kanske inte bäst i klassen på att tillämpa det man själv var med och bidrog till att förverkliga. Så man brukar lite raljant säga så här när jag är ute och föreläser, att vilka tror ni idag är bäst i Europa på att arbeta med sociala krav vid offentlig upphandling? Vilka tror ni är sämst? Och det är ju lite paradoxalt.
ifall vi själva har verkat för att möjliggöra den här lagstiftningen och sedan är vi ganska dåliga på att implementera den, i vart fall fram till ganska nyligen. Jag upplevde själv att vi hade en debatt ganska långt in i 2000-talet i Sverige kring om vi överhuvudtaget skulle arbeta med sociala krav vid offentlig upphandling eller ej, och inte snarare att debatten, som jag upplever att det nu mer handlar om, hur gör vi detta på bästa sätt? Och det är en väldigt stor skillnad mellan de här två olika debatterna, för den ena mynnar ut i att man bara ältar frågan i all oändlighet, kan jag uppleva, och den andra mynnar ut i, men låt oss pröva olika exempel, låt oss se olika framgångsfaktorer. Hur gör vi detta för att nå det resultatet vi alla vill ha? Det vill säga hållbara offentliga upphandlingar. Och det är ganska intressant det här egentligen att jag tycker inte att Sverige fram tills för nyligen har levt upp till sin förhandlingsnivå. Vi ska inte fördjupa oss i varför så inte är fallet. Det finns massa olika förklaringsmodeller till detta. Men jag brukar också lite skämtsamt säga att jag tycker att Sverige är ganska goda tekniker. Vi tycker en himla massa saker, men när har vi liksom modet att verkställa det? Och ställa de här kraven och gå ut i det lite okända och ha det här modet som faktiskt leder rättsutvecklingen framåt. För trots att vi har fått de här möjligheterna i upphandlingsdirektivet som sedan kodifieras i svensk rätt genom lagen om offentlig upphandling, så är det i mångt och mycket en domstolsledd utveckling som påverkar detta. Och hur många förhandsavgöranden från EU-domstolen tror ni att upphandlande myndigheter i Sverige har föranlett? 0. Inte en enda gång har Sverige begärt ett förhandsavgörande inom ramen för offentlig upphandling. Och det kan man tycka är lite vekt. Alla de domar vi har som liksom flyttar gränserna och utkristalliserar vilka krav man får ställa brukar vara från när det är Holland eller någon lite mer modig upphandlande myndighet någonstans i kontinentaleuropa runt Medelhavet. Och vi har inte riktigt pushat på där. Och det är någonting som ni kan ta med er från den här föreläsningen, så är det våga mer. Det är egentligen det som är budskapet. Jag kan kort också säga här att anledningen till att jag tror att, eller så som det är, att man införlivar de här socialpolitiska möjligheterna inom ramen för upphandlingsregelverket är att EU har ju en närmast exklusiv regleringskompetens när det kommer till den ekonomiska politiken, marknadspolitiken, men har inte alls särskilt mycket regleringskompetens när det kommer till det socialpolitiska och arbetsmarknadsmässiga. Men via upphandlingsregelverket och via möjligheten att ställa de här kraven så får EU en indirekt regleringskompetens, vilket innebär att man får ett inflytande i den politiken som annars är av naturligt nationell karaktär. Vad är då detta med sociala krav vid offentlig upphandling? Vi pratar alltid om det. Jag gillar inte begreppet sociala hänsyn vid offentlig upphandling. För mig är hänsynstagandet någonting som är sekundärt eller någonting man gör för att man är lite snäll. Men där handlar det inte om att vara snäll. Där handlar det om att göra goda affärer. Och man kan ju följa upphandlingsregelverket till punkt och pricka, och det är en garant för att du gör en god affär. Så någonstans ska vi höja tröskeln än mer. Vi ska inte bara vara juridiskt korrekta, vi ska göra goda affärer. Det är vår ambition. Så när vi då pratar om socialt ansvarsfull offentlig upphandling, som jag tycker det är det bästa begreppet att använda sig av, vad är då det? Jo, vi har inte den definitionen i lagstiftningen, vi har den inte i praxis, vi har den bland annat i Konkurrensverkets vägledning, och då ser man att socialt ansvarsfull offentlig upphandling är olika arbetsmarknads- och socialpolitiska åtgärder som genomförs inom ramen för ett offentligt upphandlingskontrakt. Och de vanligt förekommande kraven var bland annat, vi pratar om kollektivavtalsvillkor på passet innan här. Vi snackar mycket kring anställning av långtidsarbetslösa, tillhandahållandet av utbildnings- eller lärlingsplatser, främja möjligheter för små och medelstora företag, fair trade, etiska krav i tredje land, jämställdhetskrav, likabehandlingskrav. Allt detta kan inramas under begreppet socialt ansvarsfull offentlig upphandling. Ibland får jag intrycket av att man tror att om man inte arbetar explicit med sysselsättningsfrämjande krav så arbetar man inte med socialt ansvarsfull offentlig upphandling. Men om man i en upphandling verkar för att främja möjligheter för små och medelstora företag att lämna konkurrenskraftiga anbud, så är det också ett socialt ansvarstagande i den offentliga upphandlingen beroende på vad upphandlingens art och karaktär motiverar för kravställning. Så de här ska man liksom inte se som, den här listan skulle kunna förlängas än mer med andra sociala krav och än mer så med andra miljökrav. Det som avgör vilka krav vi kan ställa är vad är kontraktsvärdet och vad är kontraktsföremålet. Det kanske inte är rimligt att vi är en upphandling där vi försöker främja möjligheter för små och medelstora företag att lämna konkurrenskraftiga anbud också i samma upphandling ställer krav på att man ska anställa en stor andel långtidsarbetslösa personer. För då motverkar vi kanske det syftet vi vill ha med den upphandlingen. Om vi ställer krav på att 50% av personalstyrkan här ska vara externt rekryterad personal via praktikplatser eller vad det kan tänkas vara,
Så vad är vår ambition med upphandlingen, vilket mål är det vi vill uppnå och vilka krav ställer vi i relation till just den enskilda upphandlingen? När vi då går in lite mer konkret på detta. Jag vill ändra mig förresten. 1. Var modiga. 2. Gör alltid en behovsanalys ifall ni ska ta med 2 saker härifrån. Vad är då behovsanalysen? Att jag har upplevt ibland, återigen lite raljant här, men det är för att spetsa till det hela lite. Jag har pratat med upphandlare som säger att ifall en leverantör ringer till mig och vill prata om en förestående upphandling, ja, då lägger jag på luren. Ja, varför då? Ja, jag vill inte vara olika behandlande. Jag vill ju behandla alla lika. Tänk om jag ger han lite information som inte jag ger henne och så vidare. Och då känner jag bara att vi hamnar helt snett. För hur ska vi kunna veta att vi genomför goda affärer om vi inte gör en marknadsanalys? Om vi inte får in ett leverantörsperspektiv? Om vi inte bjuder in till leverantörsträffar? Men vilket seriöst privat bolag hade i blindo kastat ut ett underlag och hoppats på att göra en god affär när man drar tillbaka den? Men så sker det tyvärr lite tillspetsat i våra offentliga upphandlingar. Så mer av behovsanalyser, se över marknaden, vilka leverantörer har vi som brukar lämna anbud på våra upphandlingar, vilka andra aktörer finns det vi kan samverka med, kan vi involvera civilsamhället på något sätt, ska vi ha kontakter med facket, med det lokala näringslivet, allt möjligt. Lagen om offentlig upphandling reglerar ju strikt taget från annonsering till tilldelning av kontrakt. Dessförinnan så är det ju inte något olika behandlande ifall ni pratar med leverantörer och bjuder in dem och får deras perspektiv på vad de tycker om era tidigare upphandlingar och hur kan ni bättre i kommande upphandlingar. Så det vill jag verkligen skicka med. Med detta med tilldelningskriterier, alltså ett sätt att ställa de här kraven på. Anställer du exempelvis 5 arbetslösa ungdomar så får du full pott inom det området. Anställer du 4 får du 8 poäng. Anställer du 3 så får du i en degraderande skala. Va? Och det kan man vikta i förväg att pris är inte bara det som är avgörande för att vinna den här tilldelningen, utan pris kanske utgör 50%, kvalitet 25% och sociala krav 25%, exempelvis. Och så tilldelar man baserat på den poängsättningen. Det tror jag att ni är bekanta med. Vi har detta med särskilda kontraktsvillkor, också vanligt förekommande. Och det här, jag tror att det är det här man brukar benämna som ska-krav och bör-krav i de här sammanhangen ifall det skulle underlätta. Det här har jag också sett en hel del med dialog- och dokumentationskrav. Låt oss ta det exemplet att jag har ett företag och jag anställer idag 4 stycken arbetslösa personer som ett led i det sociala hållbarhetsarbetet inom mitt företag, för jag tycker det är viktigt att ta ett samhällsansvar. Imorgon ska jag lämna ett anbud, en offentlig upphandling, där de kräver att jag anställer 4 stycken arbetslösa personer. Men det har jag ju precis gjort. Hur ska jag tillgodose det arbetet och det CSR-arbetet inom mitt bolag i den här upphandlingen ska bli utesluten för att jag inte anställer 4 ytterligare personer i den upphandlingen? Då har jag sett varianter på där man kan ta ett dokumentationskrav på företagets CSR-arbete som kan poängsättas på något sätt, eller att det bara är sin upphandlingen. Jag har sett det här med att man skriver i förfrågningsunderlaget inget skarpt krav, det är inget kontraktsvillkor om att du ska göra si eller den tilldelningskriterium om att du får poängsättning beroende på hur mycket du anställer, utan att vi har en ambition om att vara samhällsbyggare i den här upphandlande myndigheten. Vi vill i samband med kontraktstecknandet föra en dialog med den vinnande leverantören om möjligheter att kunna sysselsätta olika former av personer som står långt utanför arbetsmarknaden inom ramen för den upphandlingen. Då är det ju ingenting som man kan ställa krav och motprestation på, utan det förs en dialog. Och det kanske är en leverantör man har att göra med som är ambitiös och som vill se långsiktiga affärsförhållanden med den upphandlande myndigheten och vill ta det här sociala hållbarhetsarbetet på allvar och marknadsföra det i sin kanal, som tycker att det är positivt. Det finns alltså olika sätt att göra detta på. Det finns inte bara ett sätt, massa olika instrument. Jag vill också skicka med detta med att utesluta onormalt låga anbud. Om vi upphandlar den här telefonen exempelvis, så kanske vi vet om att det kostar minimum 10 spänn att tillverka den här telefonen. Får vi in ett anbud under 10 kronor, då har vi inte räknat med vinst eller någonting annat, utan det är liksom lägsta nivå. 10 spänn. Vi gör en kalkyl innan som är objektivt verifierad inom den upphandlande myndigheten. Och så kan vi skriva i förfrågningsunderlaget. Anbud som understiger 10 kronor ska förenas med en förklaring. Då tror jag att vi uppnår 2 saker. 1. Att vi signalerar att här vill vi inte ha någon prisdumpning. Och vi föregår också det momentet som utstakas i lagstiftningen i 12 kapitel 3 paragrafen om att begära in en förklaring om man misstänker att ett anbud är onormalt lågt. Då får de anbudsgivarna redan i det skedet faktiskt förklara sig. Och det kanske någon går in och säger att jag vet om att det här är ett väldigt lågt anbud, men här är mina kalkyler, här är liksom mina beräkningar, jag har ett stabilt företag, en god soliditet, jag har mina siffror i ordning, jag kan ro hem detta utan problem och jag vill vinna marknadsandelar, det är därför jag lämnar ett lågt anbud.
Då får vi värdera ifall vi tycker att det är en rimlig motivering, en rimlig förklaring. Men ifall det bara är, jag kan göra detta och jag räknar med att få anställningsstöd från Arbetsförmedlingen. Det kanske inte är lika bra förklarat. Och då är det kanske dags att utesluta den aktören för att inte bidra till en prisdumpning som påverkar både konkurrensen negativt och i slutändan skjuter upp våra priser. Om vi sammanfattar här kort vad det är som gäller inom området. Alla krav och villkor vi ställer spelar ingen roll ifall det är sysselsättningsfrämjande sociala krav, det vill säga för att få människor i arbete eller vad annars det kan tänkas vara, så måste det ha ett samband med kontraktets föremål, så att inte det avviker för mycket. Men även där är det ju lite av en gråzon. För vad har egentligen ett samband med kontraktsföremålet? Är det skrivet i sten? Nej, det är det inte. Även där kan vi vara lite modiga och dra ut svängarna ibland för att se vad är det som är motiverat så att vi håller oss inom ramen för de upphandlingsrättsliga principerna men kan gå utanför ramen lite. Vad är det för krav vi kan ställa här för att vara lite modiga? För att gå i bräschen för utvecklingen. Kraven och villkoren får inte ge oss en obegränsad valfrihet, det vill säga att det blir subjektivitet i bedömningen, att vi väljer baserat på subjektiva perspektiv utan att det är klart och tydligt objektiva grunder. Alla kraven ska uttryckligen anges i förfrågningsunderlaget, där återspeglar transparensprincipen eller öppenhetsprincipen som vi gick igenom, eller som jag nämnde i den första bilden. Självklart ska alla våra krav vara möjliga att kontrollera. Vad är poängen annars? Jag hinner inte gå igenom vilka kontrollmekanismer som man kan använda, men det är ju A och O. För annars blir det bara en papperstiger. Och ifall ett företag avstår från att lämna ett anbud för att man kanske inte lever upp till det sociala åtagandet och företag B lämnar ett anbud men inte ändå lever upp till det för att vi kontrollerar inte att så är fallet, ja, då har vi bidragit till en snedvridning av konkurrensen och det är ju aldrig bra. Och sist men inte minst då ska det vara förenligt med alla de grundläggande upphandlingsrättsliga principerna. Jag brukar avsluta detta med att lyfta fram ett citat ur en EU-dom som jag tycker är så här, där får jag verkligen så här klarhet i vad det är som gäller här. Och att läsa EU-domar för er som brukar göra det är kanske inte alltid det roligaste som finns. Men ibland så snubblar man över ett stycke där man bara känner att ja, där satt den. Och då står det så här i ett avgörande från som heter Dutch Coffee, och det var generaladvokat Julian Cockott som skrev så här, och det handlar om detta med krav på med rättvisemärkning och hela den här biten, va? De här som vi brukar debattera i vissa sammanhang. Och då skrev hon så här att för en upphandlad myndighet som enligt förfrågningsunderlaget lägger vikt vid ett socialt ansvarsfullt beteende kan det vid utvärderingen av förhållandet mellan kvalitet och pris nämligen vara av betydelse om den vara som ska levereras har förvärvats av producenten på rättvisa villkor eller inte. Socker smakar i strikt bemärkelse visserligen inte annorlunda beroende på om det är rättvisemärkt eller inte. En produkt som lanseras på marknaden på orättvisa villkor efterlämnar emellertid en bitter eftersmak hos en ansvarsfull kund. Och med det tackar jag för mig. Tack. Det är väl i och för sig en ganska bra bild över ett väldebatterat område. Heter det social hänsyn, heter det hållbarhet, eller heter det ansvarsfull, eller vad fasen heter det? Det är ungefär samma grejer vi menar. Så att bara vi är överens om varför vi är här så är jag nöjd. Anneli Sundqvist heter jag och är upphandlingsansvarig på Örebro Bostäder. Jag måste bara säga att innan lunch så hade vi en fantastisk föreläsning tyckte jag med Stefan Hyttfors. Och jag tog med mig ett ord som jag genast kommer att sno. Och det är det här possibilist. My God, vilket bra ord. Det ska jag använda hela tiden. Vi består som företag av fastigheter och människor. Vi har ungefär 1/3 av alla örebroare som bor hos oss. Vi är ett allmännyttigt bostadsbolag och det betyder att vi har ett visst socialt ansvar och frågan är hur stort är det? Det är ju lite olika vilken typ av ansvar man kan ta beroende på vad man har för typ av organisation. Men vi försöker vara i framkant när det gäller att ta ett större socialt ansvar på lite olika sätt. Det här är egentligen, tror jag, främst anledningen till att jag är här. Det här är Vivalla. Det var där Allan Svensson sprang ut och in i den här filmen, vad den heter. Vad heter den serien? Svensson? Ja. Och det är inte ett vanligt miljonprogramsområde kan man säga. Det är inte 8 våningar och ser likadant ut överallt. Det ser likadant ut, men det är 2 våningar. Och är byggt då som nästan alla andra runt 60-70. Sådär. Idag så ser det ut så här.
i delar av området. Vi håller på att renovera och anledningen att vi är här också är för att vi då ställde krav på sociala hänsyn, sociala krav i upphandlingen. Det är lätt att man fastnar i statistik. Det handlar om en pinne där, en pinne där. Hur många har ni, hur många har vi? Hur många kan ni erbjuda, hur många kan vi få? Men det handlar ju faktiskt om människor också. Och det handlar om att göra skillnad. Och det handlar om att göra rätt. Det är inte alltid lätt att göra rätt i upphandling i Sverige, men jag känner som Mohammed, man måste vara modig, man måste våga utmana, man måste våga pröva och man måste våga göra fel. Det är av felen vi lär oss och det är så vi kan komma vidare. Varför har vi gjort det här? Jo, våra politiker i Örebro var tidigt väldigt modiga och det betydde att vi redan 2011-2012 gjorde den här upphandlingen med en form av skallkrav på social hänsyn. Och vi insåg då att vi faktiskt skulle kunna använda upphandlingen som ett styrinstrument. Men det vi ville göra det var att använda befintliga processer, befintliga marknadskrafter, befintliga myndigheter, att den som gör det bäst också gör det och att inte vi skulle ta någon form av arbetsmarknadsroll eftersom det är inte vi är bäst på. Vi involverade också tidigt både fackliga parter och branschorganisationer, pratade med dem långt innan upphandlingen var annonserad och hade just den här dialogen som Mohammed pratade om som är oerhört värdefull och som man alltid kan ha såklart innan man har annonserat. Det handlar om att bidra till att fler kommer i arbete, men det handlar också om att vi har en ökad affärsnytta. Det betyder att vi gör inte detta om inte vi tjänar på det. Och entreprenörerna, leverantörerna gör inte detta heller om de inte tjänar på det. Det måste hänga ihop, annars blir det ingen bra affär för någon. Det handlar om att, hos oss i alla fall, att arbetslösheten är ofta en stor grund till segregationsproblematiken. Det betyder att om det är många personer som har en dålig sits, som inte har jobb, som bor på samma plats, så betyder det oftast en form av segregationsproblem. Och kan vi då sikta in oss även på att rikta kraven ut i marknaden på att anställa på olika sätt, så hoppas vi att vi kan i alla fall förändra den här typen av arbetsmarknad hos oss. Vi vill att alla ska känna sig som en örebroare i vårt fina slott. Upphandlingen i Vivalla, lite snabbt. Här var skillnaden egentligen att vi hade ett krav på att även alla underentreprenörer då skulle ställa samma krav i sina affärer. Och det betyder att egentligen Skanska som vann har sedan dess ställt samma krav för alla. Och de kallas då för boendebyggarna, de här praktikanterna. Och de är frivilligt anmälda. Det är en ganska stor skillnad, för Arbetsförmedlingen jobbar ganska mycket annars med att man blir anvisad olika typer av aktiviteter. Och det är också en del av vår framgång, är vi helt säkra på. Vi begärde att man skulle lämna in en plan för hur man skulle ta hand om de här olika arbetslösa, långtidsarbetslösa, och också vad de skulle göra och hur många. Och det här med hur många, det är lite känsligt. Det har vi gått ifrån eftersom vi är lite rädda att det blir en spekulation i att om du får poäng för att du kan ta emot så här många, 100, 50, 70, så blir det risk för att kvaliteten blir väldigt dålig. Utan vi siktar på att vi har ett lägre antal men att vi har kvalitet i det som de får lära sig. Det vill säga att de behöver inte sortera gem utan de kan faktiskt kanske lära sig att spika eller hålla i en hammare eller göra någonting nyttigt som gör att det känns som att de utför ett riktigt arbete. Vi hade, precis som Mohammed sa, också en hel del olika utvärderingskriterier där olika delar hade olika vikt. Och för vår del så var arbetsmarknadssatsningen en helt ny del redan då. Social hänsyn i upphandlingar har hjälpt oss att faktiskt skapa ett nätverk inom vår kommun där upphandlingsenhet och alla kommunala bolag jobbar tillsammans och ställer samma krav för alla arbetsgivare. Och vi har 4 olika alternativ som vi kan skifta mellan. Vi skiftar alla mellan samma 4. Vi ställer tydliga instruktioner på vad ska entreprenören göra och vad ska Arbetsförmedlingen göra. För vi har Arbetsförmedlingen som en stark partner. Vill man veta mer om detta så kan man kontakta mig så får man allt jag kan ge. För detta är en verktygslåda som vi gärna vill dela med oss av. Det betyder inte att man kan ta copy-paste. Det kan man tro, men det går oftast inte. Men man kan i alla fall ha någonting att börja med som en grund om man vill prova någonting. Och man behöver inte prova det på det allra största projektet som man har, som vi gjorde. Behöver man inte göra.
Det här har då inneburit faktiskt att registrerade boendebyggare hittills, för 2 veckor sedan var detta, 63 stycken har gått igenom det här med programmet. 50-80 hade Skanska som en uppskattning att man skulle hinna med under 5 år, 4 plus avropstid. I dagsläget så är 2 stycken aktiva, 18 stycken har fått jobb direkt i anslutning till praktiken, plus 20 till som har fått en anställning senare i efterhand. Och de tar vi genast lite cred för också. Vilket betyder att vi är alltså nästan 40 personer som vi har gjort en väldigt stor skillnad för. Och hen känner säkert som Vinn gjorde i den här filmen. I våra övriga upphandlingar som vi jobbar med förstås hela tiden så ställer vi alltid oss frågan, är det möjligt att ställa sociala krav i den här upphandlingen? Ja eller nej? Och är det ja, då har vi 4 alternativ. Och är det nej, då måste vi motivera varför och dokumentera det. Så hittills, sedan 2015 och fram till här nu i oktober, så har vi erbjudit 80 platser till Arbetsförmedlingen. Vilket betyder att de behöver inte jaga de här 80 platserna, utan vi har serverat dem på ett väldigt fint fat. Och de är väldigt tacksamma för det. Och Arbetsförmedlingen tycker inte att det har egentligen med hur många man erbjuder heller, utan kan man erbjuda en plats och den varar i 3 månader eller 2 månader så är det gott nog. Det finns någon som kan få en förändrad världsbild av det också. Så det handlar inte om sådana här stilistiska personer, utan det handlar om personer. Och det handlar om att vi som sitter här kan göra en himla skillnad. Om vi vågar ta det där lilla steget att prova. Att prova i någon liten upphandling. Men prova det där lilla. Eller, man behöver inte göra det jättestort. Prova något enkelt så att man känner att man kan lyckas och gå vidare med det. För oss på ÖBO så gäller att vi måste ha kalkylerbara krav. Det betyder att entreprenören måste fatta vad det är de ska räkna på. Och vi försöker vara tydliga med det i våra underlag. Vi ska göra skillnad och det betyder att våra entreprenörer är också skillnad. Kalkylerbarheten har faktiskt resulterat i att nu när vi har våra upphandlingar ute så får vi inga frågor från våra entreprenörer när det gäller den här typen av krav. Inte en enda, sen säkert i februari. Inte något. Och det är inte så att vi inte får anbud, utan vi får anbud också. Vi ställer alltså frågan i varje upphandling och det är fortfarande den goda affären, det är resultatet som räknas. Det handlar också om uppföljning och det räknar vi med och det gör vi också i de normala forumen. Vi hittar inte på egna forum utan vi har de forumen vi har, byggmöten, projektmöten, driftsmöten, möten mellan arbetsförmedling och entreprenör. De redan befintliga forumen, för så fort man hittar på något extra, då är det kört. Då kan man inte hålla i. Det finns också en jättestor samhällsekonomisk vinst i det här. Skanska beställde en rapport från nationalekonomen Ingvar Nilsson som har sammanställt den och bevisat, i alla fall med sina teser, att det finns massor med pengar att spara och individer att tjäna på. Den finns på skanska.se och den finns även på obo.se att hämta hem. Och som sagt, jag brukar alltid säga still with pride. Sno det ni kan. Det är ingenting att skämmas för. Man tar det man tycker är bra och så skiter man i resten. Och så är man modig och försöker stå upp på barrikaden lite, allt möjligt. Tack så mycket!